Hej! En av de absolut vanligaste frågorna det är vilken antenn ska jag använda till min 3G-router eller till mitt 3G-modem till exempel? Jag tänkte gå igenom dels förutsättningarna för att lyckas bättre med sin uppkoppling och gå igenom lite grundläggande antennlära. Och också berätta om de antenner som vi tycker är bäst för lite olika applikationsområden. Så häng med ska jag berätta mer. Innan vi går in på vilka olika antenner jag rekommenderar för olika typer av applikationer så tänkte jag helt enkelt gå igenom lite grundläggande antennteknik. Det finns ju en rad olika frekvensområden i Sverige för GSM, 3G och 4G. Och de här är spridda både på låga band runt 800 MHz upp till höga band upp till 2600 MHz. Och ju lägre frekvensen är, desto längre kan den nå. Och det här gör att ett lägre frekvensband det kan nå längre in i en byggnad till exempel, medan de högre frekvenserna inte har möjlighet att nå genom väggar på samma sätt. Det är därför väldigt viktigt att du pratar med din operatör och hör vilka frekvenser som finns tillgängliga på den plats där du ska installera. Och det här gör också att du kan välja en antenn som kanske passar optimalt redan från början utan att behöva laborera allt för mycket. En annan viktig sak att tänka på, det är vilken antennkabel du väljer. För det första bör du välja en antennkabel av ganska god kvalitet, för ju bättre antennkabel, desto bättre förutsättningar att lyckas. Detsamma gäller antennkabelns längd. Försök att hålla antennkabeln så kort som möjligt. Placera gärna utrustningen nära antennen och förläng till exempel Ethernet-kabeln till din router eller RS-kabeln till ditt modem. Det här gör att du får mindre dämpning mellan din produkt och antennen. Och dämpningen, den gör precis som det låter. Den försvagar signalen. Inte bara signalen som sänds ut, utan även signalen du tar emot. Och med en sämre signalstyrka så följer också i allmänhet lägre hastigheter. Så därför, placera din produkt så nära antennen som möjligt. Och mellan antennen och din produkt så sätter du en antennkabel av så god kvalitet som det är möjligt. Och det är också så att ju högre frekvens du har, desto större blir dämpningen i kabeln. Så har du 4G på 2600 MHz så dämpar kabeln mera av signalen per meter än om du har 4G på 800 MHz. Det finns också förutsättningar utanför ditt fönster som kan påverka signalen. Har du inte fri sikt, som vi säger, där två antenner ser varandra mellan din enhet och basstationen till exempel. Om du med din antenn inte ser direkt till basstationen, då har du saker emellan som dämpar signalen. Och om de här faktorerna emellan din antenn och basstationens antenn är träd, så kommer de att påverkas efter årstidsskiftningarna. Ju färre löv det är på träden, desto bättre är signalstyrkan. Det är inte en jättestor påverkan, men det kan ha inverkan, framförallt om du ligger precis på gränsen för vad din produkt klarar av i form av mottagningssignal. Så som en tumregel så är det bra att placera enheten vid din produkt så långt upp som möjligt och så fritt som möjligt och gärna så att du har optisk kontakt med den basstation du vill använda. Och var närmaste basstation finns, det talar i allmänhet din operatör om. Om du talar om var du ska installera någonstans. Så med lite research innan installation så har du förutsättningar för att nå bättre, längre och därmed få en högre hastighet i din uppkoppling. Som nästa steg tänkte jag börja prata om runtomstrålande antenner och sen tänker jag prata vidare om olika former av riktantenner. Och vad är då skillnaden mellan en runtomstrålande antenn och en riktantenn? Jo, vi brukar likna det vid en ballong. En runtomstrålande antenn det kan liknas vid en vanlig uppblåst ballong. Den strålar lika mycket åt alla håll, det vill säga både uppåt och åt sidorna. En riktad antenn, det är som en ballong där man har valt att trycka på olika delar av ballongen och rikta stråloben åt ett håll, till exempel åt sidan. Den är oftast kraftigast åt ett håll medan den är sämre
åt ett annat håll och även uppåt och nedåt. Riktantenner är i allmänhet en fördel att installera eftersom man då vet att man kan till exempel rikta mot en viss basstation. Naturligtvis finns det inte alltid förutsättningarna för det, men det är ändå bra att känna till att en riktantenn kan ge dig bättre prestanda och bättre signalstyrka. Så häng med, ska jag berätta mer om de runtomstrålande antennerna som vi har i vårt sortiment. Det här är tre exempel på antenner för väderskyddad montering eller inomhusbruk. Och de här antennerna finns i en del olika utföranden. För det är nämligen så att antennens längd i det här fallet, den avgörs vilken frekvens den kommunicerar på. En antenn för 400 MHz till exempel är i allmänhet dubbelt så lång som en antenn för 800 MHz. Och det är också då viktigt att tänka på att du väljer en antenn som täcker de frekvensområden där din utrustning ska kommunicera. Och är du osäker så kan du alltid prata med oss om du har några frågor runt just det. De här antennerna, det är dels en halvvågsantenn som skruvas direkt på modem eller router. En smidig lösning då den inte tar särskilt stor plats. Vi har nästa variant som är en självhäftande antenn som man kan montera på glasruta eller på en plastkapsling till exempel. Och som tredje variant så finns det då också en magnetfotsantenn som man kan sätta på ett magnetiskt underlag. Så utav de här antennerna, vilken skulle jag rekommendera för användning inomhus? Jo, ska du bara ha en antenn som skruvar direkt på produkten, då har den här den lägsta antennkabelförlusten. Det vill säga den har möjlighet att få bäst sändnings- och mottagningsförhållanden, för den har ingen antennkabel som dämpar signalen. Som alternativ två så rekommenderar jag den självhäftande antennen, för den är mer robust än halvvågsantennen med magnetfot. Och den här antennen går ju att montera på ett apparatskåp eller på ett fönster till exempel. Det går också att dra ut den här på utsidan av en vägg och sätta den mot väggen på det här sättet om den sitter väderskyddat. Den här antennen, den dämpar ju signalen till viss del eftersom den har 2,5 meter antennkabel. Men om du till exempel står och funderar på om du vill ha ut signalen på utsidan utav en apparatskåp eller någonting sånt, så kan det vara ett bra alternativ att använda sig utav en sån här antenn. Så, magnetfoten är ändå en antenn som säljer väldigt mycket för oss, och då är frågan varför jag inte rekommenderar den. Och det har egentligen att göra med att det finns flera olika ställen här där fukt kan ta sig in. Och om du inte tänker installera den här så att du har något problem med fukt eller någonting, så kan den vara ett alternativ. Men jag tycker ändå att konstruktionen på den här antennen och de prestanda vi har sett i allmänhet är bättre. Nästa kategori av antenner, det är runtomstrålande antenner för montering på till exempel fordon eller apparatskåp. Och jag har tagit fram fyra antenner ur vårt sortiment. Vi har dels en antenn som skruvas fast med två skruv direkt på apparatskåp eller på fasad. Och vi har en antenn som kan monteras antingen med magnetfot eller i ett chassihål. Och den här antennen, den har en väldigt robust konstruktion. Jag skulle säga att den är kanske den kraftigaste utav de antennerna vi har. Den har 2,5 meter kabel. Den tredje varianten kallar vi för puckantenn, och den här antennen, den har två stycken antennelement, och det gör att den är idealisk för att använda till exempel med 3G och 4G applikationer. Det finns även med tre antennelement där det är två stycken 3G, 4G antenner, en wifi antenn, och så finns det också en modell som dessutom har GPS, fyra antennelement totalt. Och det är ju så här att om du vill nå en högre hastighet på till exempel 3G och 4G än 21 megabit per sekund, då behöver du ha en antenn som har två antennelement, alternativt två stycken antenner. Så för 3G och 4G applikationer så har den här då två antennelement. Sen finns det också en antennpuck som har en väldigt låg profil som är anpassad för montering på apparatskåp.
Så vilken antenn rekommenderar jag utav de här antennerna? Ja, det beror helt på vilka förutsättningar du har. Ska du montera den på ett apparatskåp och ha en enkel GSM eller 3G-antenn för långsamma hastigheter, då är det här ett prisvärt alternativ och med bra prestanda även på de frekvensbanden. Behöver du en applikation där du ska köra 4G till exempel, ja då har vi testat fram att den här antennen, den ger bäst signalstyrka och hastighet jämfört med de andra antennerna på bordet. Ska du istället ha en antenn som sitter väldigt utsatt men som har en bra antennkaraktäristik och täcker alla 4G-frekvenserna, då är den här ett alternativ. Så allt beror på vilka förutsättningar du har. De här tre antennerna är i alla fall goda alternativ, men det beror lite grann på exakt din applikation. Så vi tar det igen. Apparatskåp, börja med den här om det bara är GSM eller långsammare 3G-uppkoppling. Är det en 4G-uppkoppling, då kan du använda den här om du vill slippa att installera fler antenner. Och har du till exempel en utsatt installation eller en som till exempel ska sitta på ett fordon eller ett apparatskåp någonstans för långsammare 3G-uppkopplingar, då kör du med en antenn för lite snabbare och då kan du använda dig av dubbla antennelement. Så för dig som söker en lite kraftigare runtomstrålande antenn för montering utomhus så är det här tre stycken bra alternativ. Den enklare modellen har ett rostfritt fäste för väggmontage och skruvhål här. Till den här så sätter man då en 5 meters kabel till exempel eller 2,5 meters kabel beroende på hur långt man behöver gå. Men här finns möjlighet att anpassa längden på kabeln. Den här fungerar lika bra för GSM, 3G och 4G. Men som tidigare sagt, ska du använda den för 4G så måste du tänka på att använda dubbla antennelement för att komma upp i högre hastigheter. Det här är lite samma tema som den föregående antennen. Den har ett kraftigare väggfäste och dessutom så har den en högre antennförstärkning. Den här antennen, den är riktigt robust och man kan också montera bort det här fästet i botten om man vill sätta den genom ett chassifäste till exempel. Den här antennen, den har ett väldigt kraftigt metallfäste och det kan även monteras direkt på antennmast. Det medföljer fästen för att sätta på ett vanligt maströr. Det här är väl den kraftfullaste utav våra runtomstrålande antenner. Den här har då en MIMO-anslutning, det vill säga den har två stycken antennelement. Och det här är en väldigt bra runtomstrålande antenn som kan monteras på vägg eller på ett mastfäste. Och fästen för det här medföljer. Den här antennen kan även om man önskar monteras direkt i ett chassihål och den här är riktigt robust. Jag önskar att du kunde hålla i den för att känna vilken kvalitet det är, men det kan du tyvärr inte. Det här är i alla fall min rekommendation om du behöver ha en 3G-4G antenn och vill ha en antenn som verkligen kommer att stå ut med de förutsättningar vi har i Sverige i form av vinter, frost, kyla och hetta på sommaren. En riktigt bra antenn. Och som mellansteg så har du den här varianten. Den här har lite högre förstärkningsgrad än den här. Men har du då en 4G-applikation, då måste du tänka på att du ska ha dubbla antennelement. Och det här är ju en instegsantenn. Och det här tycker jag är nog ett väl så gott alternativ till en magnetfotsantenn eller en liten självhäftande antenn som man sätter väderskyddat. Det är inte en jättestor prisskillnad och jag tror att i slutändan så är det värt det för du får en avsevärt bättre antenn för något mer pengar. Avslutningsvis ska jag prata om panelantenner och de här antennerna, de är då inrymda i en ganska diskret kapsling och alla de här antennerna jag har på bordet kan monteras på väggen eller på en antennmast. Och
Den här antennen, den har då två anslutningskablar, så den är avsedd för 3G och 4G. Medan den här bredvid ser precis likadan ut, men bara har en kabel, och då kan man då använda den för GSM och 3G till exempel. Det här är då en lite kraftfullare antenn på samma tema som också är avsedd för 4G och har två stycken kontakter på baksidan samt fäste. En nackdel med den här antennen är att den bara är avsedd för ett frekvensband, nämligen 2,6 GHz eller 2600 MHz. Det vill säga det höga 4G-bandet. Och de här antennerna, de är då bredare och kan användas på, i det här fallet då, GSM och 3G-frekvenserna. Och i det här andra fallet för samtliga 4G-band och 3G-band och GSM också för den delen band vi har i Sverige idag. Jag har ju testat ett antal olika antenner. Jag vet vilka antenner som fungerar i praktiken. Jag har mätt under ganska lång tid och det kan du läsa mer om på vår hemsida. Så frågan i det här fallet är, vilken antenn skulle jag rekommendera utifrån det testet vi gjorde? Och då är det så att den här antennen var den som fungerade bäst på olika frekvensområden, både 800 MHz och även högre 4G-band, just vad det gäller 4G. När vi testade antennen för GSM och 3G tidigare så har den här antennen visat sig vara ett av de bättre alternativen också. Och för de höga 4G-frekvenserna, då är den här ett väldigt kraftfullt alternativ. Den här antennen köper du om du har dålig 4G-täckning och verkligen vill kommunicera på det högsta 4G-bandet, då är det här ett bra val. I annat fall GSM 3G, 3G 4G. Så ligger prioriteringarna här tycker jag. Det var allt jag hade att säga om antenner. Det finns ett utbud som ständigt förändras på vår hemsida. Och glöm inte bort att även titta på en bra antennkabel när du tittar på val av antenner. Vi hoppas att du fick ut något av den här filmen och tackar så mycket för att du lyssnade. Har du fler frågor så titta på vår hemsida induowireless.com eller slå oss en signal om du har några ytterligare frågor. Tack och hej!